Det är inte däcken som är avgörande för trafiksäkerhet, Mattias. Det är hjärnan. Har du någon hjärna gjort? För övrigt anser jag att VTI bör avskaffas. Varför ska vi ha ett sånt kostnadsställe, ett sånt hål för skattepengar, ett sånt månatligt understöd som objekt som VTI? Lägg ner VTI! Och så slutar vi salta på vägarna. Då får vi trafiksäkerhet.